fram och sa det frukola. Jag ville preparera min beröja stad med sol och luft och sand. Stranden varit fullt på vakar och även så i span. Jag vill mangla mellan människor och stada vakar dit precis som en sarin. Vita blått på min bil, smärt och smidig eller hur? Lyste blått och skär. Och en härkall som har yllet och kallade det i psykisk kvalitet. En ljusig rosa flyttade som bäst med en kamel och rest. Den är lustiga och lätta hjärtbyr kaka möt så rama tröja möt. Titta blått på min bygel. Som jag minns från i fjol på hans lår, så även för i år. En aning bredare än tanke om Grims kött i gångerna. Men hennes man var desto magrare och såg en steg. Titta på bordet.